Styrkan med Nordic Civ är att vi samlar så många olika typer av organisationer, både från mindre och större nätverk och samarbeten. Och att vi tillsammans kan göra varandra bättre. Vi ser till att alla får möjlighet att komma till tals. De små organisationerna kan lättare få en röst och de mindre organisationerna bidrar med sina perspektiv. Så det ser jag som en stor fördel. Styrkan tror jag kan bli att vi får ett större inflytande i ministerrådets arbete med vår vision 2030. Nätverket är så brett, det är så många olika typer av organisationer som är med. Så vi fyller ju upp hela samhället egentligen. Det kommer människor från friluftsförening, från naturskyddsförening, från landsbygdsutveckling. För att inte tala om alla de 8 nordiska deltagarna. Så det är väldigt brett. Från det här första året så drar jag den stora lärdomen att vi verkligen kan åstadkomma så mycket tillsammans. När vi samarbetar och hjälps åt så kan vi faktiskt bli ganska konkreta och vi kunde leverera på den här halvtidsutvärderingen på ett fint sätt. Så att tillsammans gör vi mycket värdefullt. It's a fantastic asset that we have in this region, that there are very short distance between the sectors and between politicians and the public, and that is maybe our greatest asset. So let's use each other. Another point that I made was that as Minister of Cooperation, you know, I want to see things happening on the ground, but I'm not the one doing the job. It's the other ministers in our governments that actually do a lot of the practical work on Nordic cooperation. So we have to help each other to push the agenda also on a national level. Jeg tenker at dette nettverket kan bidra til det nordiske samarbeidet ved å få inn stemmene til folk på bunn, til å få inn alle de stemmene vi representerer, og virkelig få et sånn bottom-up-perspektiv på det nordiske samarbeidet, og sørge for at det faktisk betyr noe for folk flest, da. Verket, som jag sa tidigare, består ju av så många organisationer, totalt 40 stycken, från samhällets alla sektorer. Och samtidigt så representerar ju vi medborgarna. Så vi har ju mycket vi kan bidra med till Nordiska ministerrådet. Mycket kunskap, mycket förankring, mycket tankar och idéer. Det bästa med detta nätverk är ju alla de människorna som är med i det och alla de olika stämmorna som de representerar och möjligheten till att jobba fälles om fälles mål och jobba fälles för att lösa fälles utmaningar. Jag tror att mervärdet med att ingå i nätverket är just den här accessen vi får, som att vi har suttit nu med de nordiska samarbetsministrarna och haft ett informellt samtal. Den plattformen får man inte som en enskild organisation på samma sätt, utan i Nordic Civ så blir det möjligt att ha en helt annan dialog med politikerna.